HVTV presenteras av Framtiden, Intersport, Invid och LA Travel. Nej, men det känns jättebra. Vi har gått och väntat allihopa nu på att det ska börja, så det ska bli skönt att det drar igång. Man har ju tittat lite på de andra matcherna, play-in och så vidare, så man börjar få lite puls i kroppen, så det ska bli kul. Ja, visst märks det på de andra matcherna att det är en annan nerv i matcherna sådär? Ja, men det blir så. Man sitter ju nästan lite nervös själv och tittar som den avgörande matchen där Färjestad-Brynäs. Så det är klart att man får lite puls och man blir sugen på att spela igen. Mm. Det var ju lite mer än en vecka sedan ni spelade förra matchen mot Skellefteå. Vad har ni gjort den här veckan? Vi har tränat på bra måndag, tisdag. Fys och is. Sen onsdagen var lite special teams. Och sen igår, så var det lite lugnare träning. Bara fila på små saker och så att vi ska vara redo för match. Hur har det varit för er spelare? Veckan? Nej, men det känns som att den har varit jättelång. I och med att det har varit matcher på tvn varenda dag också. Så man har gått och väntat på att vi ska få börja, men det har tagit tid. Ja, skiljer det sig mycket mot en vanlig träningsvecka när ni har uppehåll så där, i landslaget och sådär? Ja, men då är det ju de där landslagsuppehållna, då är det ju bara hårdkörning. Nu har det sett lite annorlunda ut eftersom att fokus ligger för matchen idag. Så alltså, det går inte att jämföra dem och säga att de är lika. Linköping några som motståndare, det har ju varit rätt tuffa matcher om man ser till säsongen i stort. Ni har varit 6 gånger med HV-dagen. Vad tror du vi får se för typ av matcher i kolan? Jag tror att det kommer vara väldigt jämnt. Jag skulle inte alls bli förvånad om det går till många matcher. I slutändan så tror jag målvaktsspelet och det lag som gör minst misstag kommer vinna. Och det är vi. Såklart. Vad blir viktigast för er i HV71? Vad ser du för nycklar liksom? Förutom kanske målvaktsspelet då? Nej, men vi vet ju att de har ju ett par spelare som är duktiga och gärna drar iväg så fort vi tappar pucken. Så för oss så gäller det att vara noga med vart man ska dribbla och när man ska lägga ner pucken. Och det gäller ju att få ner pucken djupt på dem så att de får börja om från början hela tiden. Så det är väl kanske det som jag tycker är viktigast för oss. Mm. Börjar ni på bortaplan? Det vore rätt gott att knipa en seger på bortaplan direkt, va? Ja, men det ska vi göra. Stensäker. Den här dagen då, Kolan, hur ser den ut? Är den likt alla andra matchdagar eller speciellt på något sätt? Nej, men vi gör som vanligt. Vi samlas klockan 10 och så värmer vi på is, käkar lunch och sen drar vi iväg på eftermiddagen. Mm. Till sist, Kolan, frågan vi ställde till alla spelare nu i slutspelstider. Är du redo, Kolan? Jag är redo. Härligt. Lycka till, Ingvar. Tack.